Pues yo lo digo, nada, son que no son sobre. Rido. Se fue la última vez, ¿sabes? Vale, eso ya. Yo creo que fue la última vez. ¿Dónde fue? ¿Qué? ¿Dónde? ¿Sama? ¿Qué es lo que sientes? ¿Dónde? ¿Dónde fue? ¿Dónde fue? ¿Dónde fue? ¿Dónde fue? ¿Dónde fue? ¿Está bien? Wait for me. I'm on my way. Rock spore. Oi, Duktiest. Duktiest, man. Pa. Jag tog Niklas för att öppna boxen för att vara helt knas. Helt knas, exakt. Det är knas. Det är synd att stilla nu.
Hola, dame. Box. Box. Lo han dado la licencia. Häst hoppar över häst. Senaste nytt. Häst hoppar över häst. Hoppar han igen. Det är vild häst. Byxar i. Spam trycker man kan. Exempel. Tillbaka. Go back, horse. Glass 5x5. Glass 5x5. Så nu är vi, vad händer då? Tillbaka sen. Rida rakt på här. Jag rider rakt på. Okej, fånga. Vi är rakt på det här. Stå och faller ner.
tiden. Telefon. Jöveve, kent. Relax, oh, wolves. Cataract. Yes. Roma. Hummingbird, Sash. We saw a Sash. Tornado. Ska jag ha va? Upp till det här äventyr jag lämna. Jag vet inte. Jag vet inte. Kan du lägga sig i det? Tobacco salary. Det var min första bounty var det första jag hade bounty-gummen. Har jag bounty-gummen? Smart. Ja, smart. Jag vill gå över. Snabb
sett här inte. Den har svidare, det var inte det. Du har lagt vapen på blandade grejer. Träskigt, ja. Plocka. Alligatori. Plocka upp vad det var. Hur då? Svin. Och det går någon svider. Rakt på ska vi. Rakt på vi rider. Tralalala. Se vart det kommer då. Tralalala. Det är ett svider. Tjula svart. Rakt på det då. Tullträsk. Så det är det liksom också. Så det är det. Så det är det. Så det är det. Så det är det. Lär sig att plocka och plocka. Jag är släckt ut hela tiden, svider! Han är klär, han är klär, han är klär. Jag är svider klär. Det var bara lite här, det är svårt. Mat så räcker för långa resan. Vad är det här? Tack till för mig. Vila djur blir vila mest. Vargar och björnar kommer. Pizza. Träsket, ja, där. Ja. Det är det godis. Det här. Huset här. Här i huset är det för lite. Det är mycket av det. Och vi har gjort så att vi ska kollekta mycket. Så mycket.
Café, café. Men her får sett mine. Det har hun tenkt ut til. Ikke penger nok penger nå. Jag har 24. Så Samma guld. Hästen simmar. Stopp då hästen, spring in där. Ägg. Ja, det slår rånen. Åh, det var inte du. Tror jag du som är. Det var inte du. Det var en annan spelare som spelade på den här. Rear hon. Jag är träskig som får det. Så du har stått här med en vit häst, sa jag. Där finns en blomma eller någonting. Där finns en blomma eller någonting. Ta den då! Vad skyller mig i alla fallet? Vad händer? Vad skyller mig nu då? Nej, jag red igenom skogen här. Gubbar bara skjuter mig där precis. Fan, skjuter mig någon gång. Skjuter mig, nej. Jävlar. Gud. Svapen. Jag tar det här också. Ja,
Det var ju en collectible uppe i ett träd här förut. Det gick inte, det var inget ägg heller. Det, inte det, var, det fanns inget ägg där. Det fanns, var skönt i min då. Så gick man för ägg. Rose, ja. Kom hit då. Vad är det? Milkweed. Milkweed kan sälja. Doktor. Hej då. Åh, här är alligatorer. Här sticker jag honom. Upp igen, upp igen. Upp igen hästen, upp igen hästen. Upp igen, upp igen. Det är inte bra att simma där. Vad är det då? Vad är det då? Vad är det då? Vad är det då? Det är inget. Vad är det mitt? Vad är det mitt? Vad är det mitt? Vad är det mitt? Vad mint. Vad är mint? Vad är fullt? Äter då? Det där är. Vad fan är det då? Vad är det nu då? Du ser. Du ser. Kom och se. Det är ett svidel! Svidel var det. Rose. Det är doktor Rose. Shop. Måste köpa något bra för dem där. Saker jag har som fens. Med guldringar och sådär. Så jag ska ha en sån. Så jag har en sån. Nu är fisk och något. Testa fiska. Det funkar. Ska vi mer spännande. Så sålde så, det. Till fens igår. Under ringa vägen kanske jag bara. Mer spännande. Flugan. Flugan. Ja, det var bra. Ja, det var
Perfecto. O sea, eso no te propia, propia. Propia, tengo la fe que bueno. Bueno, es claro. Viatura. Sì, viatura. Det är ost i mig, tack för det. Så det bra, gott, gott och bra för pengar. Så jag fick pengar fick igår. Igår. Pengar fick igår. Igår. Så finns. Så det är mycket grejer. Fast när det är det alltså. Det är ju. Persiga hästen, äppelhästen, majshästen. Hoppa av. Hoppa häst. Där. Varför flyga? Varför flyger du på mig? Tror du kissa den där? Kissa den där? Jag vill inte se den! Fuck, jag vill inte se den. Fuck, jag vill inte se den. Fuck, jag vill inte se den. Oj, ska jag ta den här? Oj, var? Upp här. Vandrar. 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 Jag kan inte skriva den. Hästen trampar på. Hästen trampar på.
Cigarros. Hay que cigarros. Fine brandy. Poca forma de creer. Krossa fönster och allting. Alltså, vad jag har en lycka. Så jag försöker få en kapitalfrån. Satsa med sig. Och trampar nog. Kommer jag att slida fri? Här kommer jag att slida. Jag bara... Det är runt alltihop, man kan rida rakt på. Hoppa över. Hoppa. Bäst. Bra. Duktig häst. Hoppa. Nej, det är en skriv. Jag har inte ögon och kneta. Ögonen irriterar och kletar. Som på bron här. Jag har den där mappen, man. Kartan man får hitta. Blandar det här grejer. Är det det? Hästen svider. Jag borstar. Vad är det? Ja. Här var det. ¿Cuál es que? ¿Por qué? Rank up level 30. No, level 30. Level 30. Upp på hästen. Fel häst. Kan det vara en häst? Rida på bara. Skitför den här sådana på oss. Jag vet inte ens vad jag gör. Åh. De får så mycket här. Nej. Vad fan så mycket var? Så mycket var. Simma över vattnet ska hästen göra. Duktig häst simmar. Skönt att bada. Åh, skönt att bada. Nu är det ren. Så rakt igenom allt det här. Rakt igenom allt det här. Spring rakt på allt det här. Innan man tar. Rakt igenom här va. I åkern här va. Oj, oj. Stimulera, svampa ner en massa grödor. Men det är en svider och grödor kommer på oss. Svider över grödor. Grödorna svider över grödor. Lilla hästen gör det, hoppas jag. Springer rakt på det vattnet. Wow, min häst ser efter ut. Mycket energi alltså. Båda har jag haft. Hallå.
massage ska du ha. Yes. Yes. Oj, nej, vad är det här? Jag klarar också det här loppet. Har du satt det? Här. Kommer du se har du satt det här loppet? Jag vet inte vad det är. Smutsvatten som det bara är. Inte bara i det. Industriområdet. Släpp ut avloppsvatten. Wastewater. Rakt till sjön bara. Uff. Vad händer det? Där är det här någon. Vad är det då? Vill jag ha tåg? Det här är min häst! Fan vad tåg. Ska tåg komma? Vad fan händer? Våra hästar. Tåget kom. Kör på hästarna. Vakna fan. Jag tåg komma. Fucking tåg. Vakna fan. Wakey wakey din häst är krossad. Vad hästar vi krossade? Tåget kommer att krossa våra hästar. Oj, det här är vatt. Smutsvattnet. Kräck till varandra. Oh! Där har jag mycket nästa. Fan, det är kul. Där har jag mycket nästa. Det
Vem var det som är? Där har jag. Fan, flinnat! Fluga. Där. Missa allting. Tåget. Tåget kommer köra över. Tåget kommer köra över. De blir krossade. Det var mos. Minnes det här. Minnes ligger här. Det var mosa. Var darrar han? Så darrar han mycket mest. Han hittar ingen. Darrar jag med. Gå tillbaka! Där är jag borta. Jag hittar inget här. Oh shit. Du bara visslar på den så kommer den in. Jag fick samma. Det är en kollektor här, men det finns inget. Jag ser inget. Bara där. Där. Tror du samma häst? Nej, det är inte du slapp se vad som hände. Hästarna var puff. Med mos. Här är kollektorn. Det var en kollektor med det här hans. Det är en kollektor med det här hans. Men det finns inget. Ända där är det så mycket. Fan hans, det är inget. Kollektor med det. Fan gubbarna. Nej, här är hans. Gå in. Gå in hans. Gå in hans. Bara här där det är mest. Låna. Vad är det? Låna här. Där har vi lådor. Och så här. Ja. Man finns inget. Det är för. Nu går jag tåget igen. Axel, det är så. Nej, ge! Min häst! Ta min häst! Fan, jag har det här tåget. Yes. Kom här har vi tjocka häst. Det är alltså hästen som står här.
Och det här liksom händer bara. Så jag mest har jag krisen. Finns liksom ingenting. Finns ingenting alls. Buggar som. Finns ingenting. Andra hästarna på. Hästarna som är så stora. Det finns ingenting, det är bara där han var. Som vanligt. Hur ser det här ut? Han är inte så. Gå här också. Gå upp här. Ska gå in här. Kan gå in här också. Hej! Sorry! Jag fick upp, Jag fick upp. Och jag vann bara kläder på Lackaoniet. Bra, jag fick en häst när jag rida in henne. Rida in honom lite. Jag rida in. Det känns tungt att rida den. Muskler. Jag ska inte ha någon.